Hej, jag heter Linnea och jag har testat Bliss Body Butter. Jag vill inte visa mig på film idag för att det var inte min vackraste sida som kom fram när jag vaknade i morse. Och jag orkade inte riktigt fixa till mig. Men Bliss Body Butter, den är väldigt krämig i konsistensen. Kan visa. Här. Krämig. Och man blir väldigt len av den. Den går snabbt in i huden och den är väldigt skön. Den luktar lite som... Den luktar väldigt fräscht. Den luktar lite som godis men ändå fräschare skulle jag säga. Lite citrusgodis kanske. Och den är väldigt skön. Och sen är det väldigt praktiskt tycker jag att den är i en tubförpackning så behöver man inte hålla på och gojsa med fingrarna i burken. Så jag tycker den är toppen!